Hej kompisar, nu har jag precis vaknat och klockan är 12.46 och det är lördag och jag är jätteseg. I don't know why, men jag är bara det. Nej, men så idag så tänkte jag att ni ska få se min morgonrutin i vloggformat. Nu ska ni få se vad jag gör på morgonen. Men oj, här är min telefon, men gud vad fort det går. Åh, men herregud, oh, yeah, whatever. Åh, men gud, han var snygg. Nej, men gud, han var inte fin. Åh, men gud, oh, yeah, whatever. Klick, klick, bort, bort. Nu tänkte jag kliva upp och gå på toa. Nu håller jag på att dö av kiss och allt sånt där. Och sen tänkte jag hoppa i duschen för kolla hur skäggig jag är. Jätteroligt. Jag fastnade framför datan i typ en timme nu. Man bara, jag ska gå och duscha, inte titta vid datan. Men you know, folk laddar upp på YouTube och man bara, nej men jag ska bara se den här. Och så bara, nej men jag ska bara se den här. Men nu tänker jag gå och raka bort det här skägget. Because that's crazy balls. What the fuck? Sådär, nu är jag duschar, man bara hallelujah moment. Mm-hmm. I know that's crazy balls. Och så satt jag här och bara, okej, men gud, jag tänker äta lite chippy-chippy. Och så bara, falsch no, I need some real breakfast. Va? Jag behöver riktig frukost nu, hörni. Jo, tjockisen kommer inte upp. Jag kommer upp. Så nu tänkte jag att vi går och gör frukost. Jag har ett plåster mellan benen, alltså inte på könsorganet liksom. Alltså på låret. Det är så satans ont att promenera omkring med det nu. För det håller på att lossna och de bara rycker så här benhår. Det är inte okej alls. Men så nu tänker jag göra någonting som jag kallar för Daisy. Och vad är en Daisy då, tänker ni? Jo, en Daisy är en kossa. Det är så här, och så, oj, det bara droppar smör. Oj. Ups. Men det är i alla fall en kossa som man äter på. Nu måste jag torka smör, hej då. Eller vänta, alltså man äter inte på kossan, man sätter en macka i kossan. Och så gör den mackan åt den. The morning poop. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Det var skönt. Så där, nu tänker jag sminka mig lite grann också för att jag ska spela in lite videos här idag hade jag tänkt. Och då tar jag alltid på mig en sån här buff för att jag har en foundation som jag brukar använda nu. And I need this then. Nej, men varför jag behöver den här är för att den säger spray foundation. Om du inte har på den här då blir ditt hår fucked up. And you don't want that though. Så när du bara duttar massa foundation i hela huvudet. Bara yes. Och så bara dutt. Och så bara spraya. Bara psh. Looking fierce. That's fudge though. Mm-hmm. I know. Och sen är det bara dutt. Med en beauty blender. Mm-hmm. Och sen bara massa concealer. För att dölja Chanel bagsen under ögonen. Och så bara pudra that midi fucka. Midi fucka, vad är det? Och så bara that contour. Man bara yes. Looking fleek though. Och bara lite till för att I want that cheekbones. Och så bara bronsa. Mm-hmm. Looking fierce. Och så sätter vi massa ljuspuder under ögonen. Sätter man sig gullig ut. And get them eyebrows on fleek though. Mm. Och så massa highlighter och sånt där. Och så finishing spray. Nu sätter vi lite eyeliner. Och mascara. Mm. Och så bara lite ögonskugga. Och så bara looking fierce as fuck. Så där, då är jag klar med min makeup, det är bara läppar kvar och sen är det bara fixade. Det lurv liksom. Men jag tänkte avsluta min morgonrutin här för att mer än så här gör jag inte på morgonen. Och nu är det liksom, det har blivit mörkt ute för det är 3 timmar senare, det är 3 timmar sedan jag vaknade. Och nu så kommer jag bara pimpla i mig några glas till med Coca-Cola. Så att I need a sip, sip. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här morgonrutinen och om ni gjorde det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar ner och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad och ni får det bra så länge. Hejdå! That's a fashion look though. Can someone call Vogue?